titeln Priscorum Sveogotorum Ecclesiae. Väst till väst 7, Tybor ön, väst till väst 4, Borkum Riff. Gjorde man sig av med sitt innehav i skrinet. Idag är en sån där tråkig dag. Hela världen har förvandlats och blivit så grå. Det är den 2 december, men det har inte kommit någon snö än. Det bara regnar hela tiden. Dessutom är det en evighet till julafton. Sofie! Jag ska gå till Sofie! Ska vi leka? Kan vi väl? Klä på den där brunhåriga flickan där. Va? Är det någon annan här? Dockan dummer. Sune och Sofie brukar leka med Sofies dockor. Men det är dödshemligt. Tänk om Sunes killkompisar skulle få reda på det. Kom in. Vad är det? Vad var det? Vadå? Jag har ett ljud. Jo, det är som en pollkamera och ett anteckningsblock. Sånt kan man väl inte höra? Det var till. Det är hemligt. Hemligt? Nu blir Sune orolig. Tänk om Sofie ska ge paketet till en hemlig charmör. Hej då. Nu ska jag gå och lägga mig. Jag är så trött. Hej då. Du min vackra mö, jag bjuder dig korv med bröd. Dina ögon är himmelska och blå. Det var tur att den andra killen fick gå. Thank you.
det paketet till? Det är ju till dig. Det skulle ju vara en hemlis. Du, min vackra mö, bjuder dig korv med bröd. Åh, Sune skulle så gärna vilja veta vad som finns i paketet. Tänk om det vore ett marsvin. Tack, Sofie. Ett marsvin. Precis vad allt jag önskat dig. Eller kanske 25 410 kronor i ovikta tior. Tack, Sofie. 25 410 kronor i ovikta tior. Precis vad jag önskat mig. Eller varför inte 2 skruvar och ett hyllplan till bokhyllan Einar. Tack, Sofie. 2 skruvar och ett hyllplan till bokhyllan Einar. Precis vad jag alltid önskat mig. Men där ljög Sune. Det här hyllplanet passar ju inte till Sunes bokhylla. För den heter ju Conny. Men vad är det i paketet? Inte förrän på julafton. Ja, men du kan i alla fall viska. För jag kommer glömma bort det. Tror jag. Hör du där? Vadå? Det är ljudet. Nej. Det lät som en penna som rispar mot ett tomt anteckningsblock med linjerat papper på. Du bara hittar på. Nej. Det känns ännu bättre med en puss. En till vore inte så dumt. En till. Jag måste faktiskt prata lite också. Nu låter du precis som mamma. Var det där? Nu hörde jag också något. På blocket heller. Tur att han inte upptäckte oss när han höll på med. Du vet. Ja. Men Sune tycker nog att det skulle vara mycket värre om Håkan hade avslöjat honom som docklekare. Det skulle Håkan sprida ut över hela Sverige. Jag måste nog gå hem och äta nu. Hör du då? Det var något ljud från garderoben. Okej, en.